Alltså jag var helt förkrossad för det här. Mm. Vad var inte jag då? När jag fick, höra att jag fick jag vet. Och, mm. och vet. vet du, jag Jag fick faktiskt också reda på det för att jag gick till gyn för jag var gravid. Mm. Ja. Våra historier är ganska lika. Ja. Varmt välkomna till... Korten på bordet? Eh, så extremt kul, alltså, nu är vi ju verkligen igång ordentligt. Nu ah. liksom, nu det kunde är vi... vi inte tro för en månad Nej, och Nu är vi och klättrar på listorna, alltså, ah. det är så sinnessjukt. Ah, tänk att vi har legat på topplistan också. Ja, men det är det jag menar, länge. det är så extremt kul. Ah. Och vill bara Innan vi fortsätter bara tacka så enormt mycket för Tack. All respons, all liksom... alla DM. Ja. Ja. Det här är så kul. Och vi får så fina kommentarer. Mm. Och även om sådär, Jag brukar ju verkligen svara på allt, du mm. är lite mindre bra på det. Ja. Och Det är inte så konstigt för <laughs> du får ett helt annat antal eh, DMs till dig. Så, Men vi läser, vi ser, jätteglada. Vi kan sitta och prata om det på kvällen. Ja. Att bara Åh, kolla, Det Peter. är så stort. Alltså, det är ja. så här, Ibland är det som att man glömmer bort hur stort det egentligen är. Ja, alltså, Det har gått så stans. fort och så stort och att folk uppskattar det vi gör. Ja, ja. Det, är, ja. Nej, men det är jätteroligt. Och Sen om man tänker då på att man inte har någon vana, eller jag har ju lite mickvana sen tidigare för jag har ju jobbat på Ikea, kungens kurva. Kan inte du bara berätta Alltså, mamma har en så extremt rolig historia. Ja. som när hon jobbade där. Kan inte ja. du bara berätta den? historien? Det kan jag. och Innan det ska jag bara säga något extremt roligt. Att du säger extremt, extremt. <laughs> väldigt ofta. Jag ska jobba på det. Ja. Ja. Nej, men när jag jobbade på Ikea så jobbade jag både i lekstugan... Jag började där när jag var 16 år. Och Sen så började jag även jobba ute i informationen. Mm. Vid entrén då. Och då får man ju stå vid en mick och så, så ropar man ut endera personalmeddelanden eller kundmeddelanden. Mm. Och, eh, jag hade aldrig grejat det. Jag hade bara skrattat. Ja, du lär dig. Mm. Ja, men, det var flera gånger jag var tvungen att så här, andas. och Sen tryckte man på en knapp, och så blev det grönt. och Då pratar du. Så när du stänger av så avstängs det av. Men det går ju ut i hela huset, så att det är alla kunder hör det här. Så att, det blir ju såhär, man kan ju inte stå och bara... Så, utan man får ju verkligen sansa sig. Och så, och så är man ja. rädd att man ska haka sig på orden. Ja. Men jag lärde mig det där, och så blev det liksom per automatik. Mm. Och Ibland när jag var inne i lekstugan så kanske det var några föräldrar som inte hade kommit, mm. och då, eller försenade. Och Då sprang jag ut lite fort, och sen tryckte jag på knappen och så var det... I Ikeas kundradio får vi be föräldrarna till Lisa Karlsson Vill ni vara vänliga att gå till lekstugan. Det gäller föräldrarna till Lisa Karlsson. Vill ni vara vänliga att gå till lekstugan? Mm. Så, var det ju så här, Man lärde sig det. Och Det gick ju liksom fort, fort, fort. Och eh, Sen så, eh, en dag när jag stod där ute då var det istället att de ringde från lagret. Vi fick alltså annars samtal hela tiden. till informationen. Kan du ropa på den i personalen? Den ska ringa det här numret. eller den ska gå dit så. Och så ringer killarna och så säger hon så att eh, må, vi måste ha hit en eh, kund fort, liksom. det är jätteviktigt. Hon heter Ann, okej. Okay, Ann, ja. Och så hon heter hon Al i efternamn, okej. Okay. <laughs> och så ställer jag mig där. Jag, jag vet vart det här kommer gå. Jag, jag kan tänka mig omedveten det är ja, du är när du är där. Och bara... Det måste jag också lägga till innan jag säger den här meningen. Det är att Ikea ligger alltså på topp när det gäller besöks eller turistattraktioner också. Så att Vissa helger så kunde vi komma upp, jag vet inte om vi hade så här, ja, 10 000 besökare eller ännu mer, jag kommer inte ihåg exakta siffror men jag vet att vi hade otroligt mycket besökare på helgerna. Och där är också så typiskt killar. Ja. Alltså, i alla fall, ja, jag trycker på knappen och så säger IKEAs kundradio får vi bienal. Och När jag hör anal anal, då stannar jag upp och så står jag där och bara... Innan hjärnan kopplar, och sen bort. Sen bara... Nej! nej. Så här. Och bara ringer upp till eh, lagret och bara... Fan, vad är det? Nej, man får inte göra så där! Och du vet, jag var jätterädd. Jag tänkte så här, nu kommer så här, cheferna ringa ner. Och bara, Men jag fick, det var ingen som sa något efteråt förutom när jag kom upp till fikarummet. Alla bara, <laughs> så personalen hade, liksom, flera stycken, reagerat ah, på där. det. Ja, jag kan lova dig att jag aldrig gjorde om det. Utan när jag fick namn sen, då tänkte jag alltid jag sa dem för mig själv. innan, mm. för Det var inte så att jag bara liksom, uttalade det. An, all, anal och sen nej Det gjorde jag inte innan, utan Ann och sen Al. Reflekterade inte alls. Så att... Ja, typiskt killar. Vad ska vi prata om idag då Niki? Ja, idag, jag blev tvungen att tänka efter lite ja. där, för det här, jag blev helt uppslukad <laughs> i det här för jag tycker det är så rolig historia. Ja. Idag ska vi köra Heta stolen. Mm. Jag har ju då bett folk eh, skriva frågor på min Instagram. Mm. Och eh, jag har gett allt ansvar till dig. Så, så du har så min kul. telefon. Mm. Du har alla frågor. Men vet du, du mm. skrev faktiskt så här. Eh, någonting med spicy frågor. Ja. Ah, och vad, folk, vad kopplar folk spice, spicy till? Jag kan inte prata just nu. Alltså, nu när du säger spicy, då tänker jag på typ så här, droger. Bara för att du sa, sättet du sa det på. Ah. Men det är inte det jag kopplar okay, well. till. Eh, spicy frågor... Ja, exakt! <laughs> <laughs> är det så man måste säga? Vad <laughs> kopplar ja, du till sex. det då? då? <laughs> <laughs> ja. Det verkar vara så att, jag vet inte om de ser, först, de ser bilden på dig först Ja. Och du står där och bara, ja, i rutan här uppe med spicy frågor. För att det är väldigt mycket sexfrågor. Ja, men det känns som att folk är sexuellt frustrerade. Och är det det? Ja, det kanske. där kommer nog från dig. Det är nog mer du som är det. Så att, det, där ser du, alla tänker. Eller säger det de själva tänker ja, på. Tycker att det är mycket i alla fall sexfrågor, men spelar roll, det är, vi kan prata om det också. Mm. Det spelar inte min roll. Men några är lite så skumma. Får ja, jag bara berätta innan? Ja. Mm. Att när, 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 för jag tänker när det kommer till att du och jag ändå kan prata mycket om sex och samlevnad tillsammans, ja. eh, inte tillsammans oss ja. <laughs> om ja. ditt liv. Ja, jag är inte jätteintresserad. För det, så vet jag egentligen. Jag tycker det är mest jag som får sitta och lyssna på dig. Ja. Exakt, ja. för jag tycker att det, det är, är lite med mig. äckligt att höra <laughs> åt andra hållet. Det är jag inte lika pepp på. Det där är så roligt. Liksom. Hur det kan bli. Ja, men varför ska jag inte tycka det är snuskigt med dig? Då? Ja, men det så... gör du ju inte! Nej, Nej. Men är det men, och det är det jag kommer till, för att så här är det också <laughs> faktiskt. Att När jag var yngre då ja. ville mamma bli sexolog. Ja. Eh, och sexolog är väl typ sån som pratar om så här sexuella relationer i förhållanden? Ja, det är väl eh, inriktning, eh, alltså man kan vara kurator och man kan prata mycket om relationer och livet men att det är mer om samlevnad. Liksom. Mm. Sexolog Mm. Det låter. Och jag tycker det är lite synd att det heter just sexolog. Mm. för du blir där du liksom. Ja, alltså jag, När jag var typ 15, 16. Så har jag aldrig, aldrig i hela att du får jobba med mitt liv. Det. för att Du har ju, alltså, du är ju <laughs> blond, mm. eh, liksom, stora tuttar, och är lite så här, du har ju en, alltså, mm. alltid gillat urringat, kort kort, klackar, du har ju en liten sexerpil över dig. Mm. Alltså, det är ju inte så att när man ser dig på gatan att man bara hon, ja, men, in har ingen sex du har bara någonting, mm. en så här sexig aura skulle mm. jag kanske säga. Och då när du sa, Jag vet ju också så här, när jag var 15, varenda killkompis jag hade mm. ville ha dig tänkte jag säga. <laughs> alltså, de, liksom, de tyckte ju de du ville var... ville prata med mig. Ja, <laughs> mm. Nej men De tyckte att du var liksom snygg, så de mm. har ju alltid sagt Nikki din morsa är milf. Alltså, jag vet inte mm. hur många gånger jag har hört det. Mm. Eh, så när du sa att du ville vara sexolog. Så jag bara aldrig nej, jag i vet. hela mitt liv, det räcker med att varenda snubbe eh, på gatan eh, typ vill ha dig. <här> det Vad överdrivet. Ja, men det var så. Jag det har varit nej. jobbigt att hänga med dig. det <här> det. har det. men jag, Ja det har det. När vi har gått på Lidl, folk bara ska dra ner utan och bara Nej, men alltså, folk har varit så jobbiga, ja. alltså, jag har gett många mordblickar till folk kan jag Killar som man blir trött på för att de inte kan hålla... Mm, jag vet att Elton var ofta irriterad Har inte jag också när han var varit det? Liten. Jo det var du. Ja, när, folk, typ, om när du var drog, liten Jag har ja, inte varit mm. så trevlig då heller mot folk. Utan och, typ, så här, Vi har gått på men, typ lidel och någon mm. bara, typ, så här, som att de tappar hakan typ. Och då, kan man bara, då har jag faktiskt varit en sån som har sagt så här, vad fan glor du på? Nej, men, du överdriver mycket men äh, jag kan förstå lite ni vad du säger. Vi ja, är, ja, är väldigt överbeskyddande både jag, Elton och så. Och gillar inte när killar kollar. Eller kollar Det är klart att vi gillar när du får uppmärksamhet men vi mm. gillar inte när killar kollar på dig av den anledningen. Nej. Det blir fel. Ja. Men så när du sa att du ville bli sexolog så jag aldrig <laughs> i hela mitt liv. Ja, vi gick på ganska hårt Både jag två, vi sa du är inte vår alltså, mamma då. Ja, men Ni var helt, jag ja. fick absolut inte det. Och Jag tyckte så här att, såhär, kurator, <laughs> terapeut och sen... Ja, men det är just namnet. Sexuellt. Det var det, ja, det, är för det är, jag försökte förklara för er. Ja, men, det stör på namnet. Men ja. Jag ville verkligen hjälpa andra par liksom, och mm. prata om relationer och sen ja, gå in på... Fick som. du inte. Nej, det fick jag inte. Vi sa tyvärr ni det. Ja. till det. Men okay. i alla fall, därav så tror jag att du och jag har nog alltid jag har haft lätt att prata om det. Ja, allmänt liksom. Du har varit mm. väldigt så här. Kom och prata med mig om du undrar någonting, typ. Ja. Sen har jag alltid varit bekväm. Så att jag, ja. Det är väl brorsan som inte varit lika be <laughs> bekväm. Ja, han pratar med mig mer än vad du tror. Ja, I och för sig, jo vi alla är nog ganska öppna. Jo, men vi är nog frispråkiga, ja, är på gott och ont. Ja, vi har haft mycket kul att vi, vi har haft är frispråkiga. Jättemycket kul åt det, men jag vet att andra kan reagera på det ibland. Alltså, mm. någon, någon kommer utifrån och är hemma mm. hos oss. Det är väl lillebrorsan bara ja. när vi börjar. Ja, och Även andra kan ibland reagera, kanske för att ja. jag tycker inte att det är något konstigt. Liksom, mm. utan... Farsan, ja. alltså din man, ja. han är också lite att han bara... Mm. Ja, bara Nu gick det för långt ja. i pratet. Mm. Men jag kanske tyckte att det är viktigt att prata om saker mm. överhuvudtaget. Men det, det inte... roligaste det tycker jag ju, det är att man, vi har ju också kunnat bli lite mer öppna med mormor och morfar. Ja. Och det tycker jag är skitkul. Ja. När man tar fram så här ord som mormor och morfar inte har någon aning om vad det är och de bara sitter där och la. <laughs> Ja men Jag tycker att de är väldigt öppna och lätta ja, och mottagliga det är för det. Kul, det är och de är inte sådär, och även om ni kan säga något nåt sånt, oh, har du hört om det här och det där har mm. hänt och så berättar någon ingående, och de bara mm, sitter med och lyssnar. Så vi håller ju inte hemlisar för det, dem heller. Nej, och det är inte så att de reflekterar. Utan de bara såhär, Eller de dömer inte. Nej exakt. utan de är såhär, man kan, alltså, Ibland kan mormor bara, men det där var väl lite tomt Ja exakt. Så, oh, nej men så gör man väl inte. <laughs> Fast här, jag tror inte att hon <laughs> egentligen vet vad vi kanske pratar om. så hon hör att det är någonting om sex, något ord hon, hon inte... vet också mer än vad du Nej, tror. Fan, så hon förstår mer. Jo. Okej, Då kan vi lika bra ta en fråga direkt då, som mm. har om sånt här att göra. För mm. det är, eh, många har frågat om varför du inte startar en OF? Det kan väl du svara på varför jag inte startar en OF? Nej, ORF. det får du svara på. Varför startar du ingen OF? Ja, För att jag vill inte hålla på med sånt. Alltså, Jag förknippar Onlyfans med med sex, mm. jag förknippar inte Onlyfans med fina bilder eller med um Alltså, jag menar OnlyFans, det, Från början var ju det en sida där, där du ska sälja content, alltså, ja. så här, det ska vara som en exklusiv instagram. Mm. Du ska sälja liksom, eh, Folk gjorde förut träningsmaterial som de mm. sålde på sin Onlyfans, eh, de sålde matrecept på mm. sin Onlyfans. Så det finns ju såna sidor också mm. men man förknippar Onlyfans med sex för att det är liksom, jag vet inte om det är tillåtet där men det, det gick över till att det blev mm. sex. Mm. Uh, och därför har det varit så här förut funderade vi på att så här, ska, ska jag starta Onlyfans men att jag menar, det är ju upp till var och en hur du bestämmer att ditt content ska vara. Mm. Det är ju inte så att bara för att du har Onlyfans Att det automatiskt blir då att du håller på med sex. Nej. Utan det är ju vad du själv väljer att visa på din Onlyfans. Mm. Om jag kan lika gärna ha en Onlyfans där jag gör matrecept. Mm. Alltså Förstår du hur jag menar? I bikini då? Eller nej, i nej, utan, nej, utan Det kan bara vara att ja, man, man bara säljer matrecept där, eller bara träningscontent. Ja. Mm. Men bara för att det har blivit att det är så många som håller på med sex på Onlyfans mm. så har det blivit att det är det man förknippar Onlyfans med. Mm. Och Därför håller jag inte på med Onlyfans, för att det är, tycker jag att hela slogan över det har blivit fel. Ja, Så då egentligen det du menar är att eh, du skulle kunna tänka dig egentligen att ha en Onlyfans om det var så att det inte var, att det var förknippat så mycket med ja, men att det bara är om, om det inte handlade om liksom sex bara eller så. Jag hade kunnat ha en Onlyfans där jag säljer, jag älskar att laga mat. Så jag hade kunnat ha en Onlyfans där jag gör matrecept mm. om folk hade tyckt att det var intressant. Mm. Men... Jo, men och, och Sen tycker jag att det är så konstigt för att eh, på Instagram, eller på Tiktok, eller Facebook eller de här olika sociala kanalerna... Där så, står jag ändå i om det är sommar så är det bikini. Ja, exakt. Och Det är det jag menar. att det är... Um, du skulle ju kunna ha en Onlyfans som var så men mm. det är just bara för att det har blivit så förknippat med någonting annat. Mm. Då är det en sån dålig stämpel över det. Så jag tycker att det handlar mer om att Du sa väl nej också för att det handlar om den här stämpeln? Som har blivit. Ja, så jag har fått mycket förfrågningar av sådana som jobbar med liksom Onlyfans. Om jag vill starta. Men jag tycker det är så synd. Ja, du har ju frågat också folk som jobbar med Onlyfans. Att liksom, ja. hur, hur, ska, hur kan man tänka men där? Men de som jag, är... jag har frågat har ju inte varit att de bara på fans, Nej, jag de på Onlyfans utan de har ju också varit ja, att de säljer. Ja. Men jag tycker inte att det är fel att de gör det. Säljer? Ja jag tycker att det ska vara upp till var och en. Att de säljer nakenbilder och så? Ja, jag, jag tycker eh, porr, alltså om de håller på så här, typ stoppar upp saker eller du vet, såna, alltså, mm. snuskar sig så, mm. det tycker jag inte. Men det Men, det är de... Ja, men det, det tycker jag inte. Där, där skulle mm. jag... Så. Men Det är ju det är jag, det är så mm. som jag tänker. Men att sälja jättesexiga bilder liksom i snygga underkläder ja, jag tycker och att det kan också, posar, posar. Ja och, exakt, det tycker jag, alltså, jag tycker så här... Det är, också, det är en hårfin fin linje. Det är det som är problemet. För att det är också så här: Gränserna Jag följer influencers som är som folk verkligen inte skulle klassa som alltså, snuskigt eller något nåt Onlyfans för att de verkligen är alltså, topp, topp influencers. Tänk dig, typ som om ja, Bianca, typ. såna. Mm. De har så jättefina flöden och allt sånt jättefint. Mm. Men där kan det vara väldigt naket Inte Bianca nu? Så nej nu tror pratar, folk nej, att nej, att nu pratar nej. jag inte om Bianca utan nu pratar jag om en annan ja. influencer där Som är som Bianca, så att ni fattar att hon är väldigt så här, alltså, en stor Ja, och fin alltså, ja. Så här, Det är inget smutsigt namn utan jättefint, namn. Ja. att hon är ja, jätteduktig på liksom, det här mm. med bilder och sånt Men hennes bild kan ju verkligen vara att hon har typ, som en genomskinlig bh där du bara ser hela nippen, mm. eller en genomskinlig tröja, eller typ någon ligger på stranden och det bara verkligen är så här kropp och rumpa och allt sånt. Eh, så att det verkligen kan vara liksom mycket naket så man nästan får en chock, men gud jag ser ju typ allt. Mm. Men bara för att det är hon och för att hennes flöde är liksom väldigt så här, foto, eh, Vad säger man? Eh, alltså konstnärligt mm. så blir det okej. Okay. Ja. Medan hon kan ju ta de bilderna och sälja på Onlyfans för det är, ju, alltså det, hon, du kan alltså, hitta nippel, Så du ja. kan hitta liksom naket ja. och allt sånt. Så du kan ju ta det och sälja på Onlyfans. Ja. Men hon tar ju det och lägger ut det på sin Instagram mm. men som konstnärligt. Så ja. det är det jag menar, det är en hårfin linje. Ja, på alltså, vad som är okej. Okay ja för det är och... okej okay, mm. alltså, att hon gör det men mm. det är inte okej okay att lägga, alltså, sälja mm. en bikinibild. Typ. Förstår du? Ja. Ja, så det, det är det, speciellt. Och det är det som är, du säger. Bara för att det är konstnärligt, ja. alltså, eller ett bra foto taget, ja, så är, är det okej. Okay, men det är inte okej okay om du fotar själv med din Nej. mobilkamera. Nej. Men just det där med var drar man gränsen, det är svårt. Mm. Och Det är också väldigt mycket upp till var och en. Det är väldigt individuellt var man drar sina gränser. Vissa kanske tycker bara att visa urringat ja. är too much. Medan det tycker jag kanske mm, inte alls mm, att det mm. är. Och Sen är det ju också det att en sexig bild det talar ju inte för hur du är som person. person. Utan Du kanske är världens, då, om man ska sätta ihop tiden- prydaste person. Men du har jättesexigt content. Och men Det är ju typ lite som du. Alltså som person. Jag, jag, jag menar du är ju verkligen så Du är ju väldigt på ett sätt pryd Alltså så här som person mm. Alltså du är ju inte eh, Du har ju älskat uringat kort, ja, kort. ja Väldigt sexigt så mm. Du är ju, som jag säger du har ju en sexepil mm. Men du är ju inte liksom att du har legat runt Nej, Nej. Utan det är inte så att du har varit en slampa för det. Eller vad säger man? Mm. Du, är inte liksom... du måste också väga dina ord för vet. du vet hur mycket vi nu fick Nu stryker sist. vi det ordet! <laughs> ja, inte... Kommer ihåg när vi pratade, vi hade ja, ett ja. avsnitt där, om när vi ansåg att vi inte vill ligga mm. runt. Mm. Eller jag vill inte ligga jag ska prata för mig. du pratar för dig Jag vill inte ligga runt, och jag har aldrig gjort det, och kommer inte göra och att Jag har valt ett visst sätt. att mm. så och, och Sen så pratade vi om att vi tror... eller Du sa någonting om att killar mm. eh, vill hellre ha tjejer som inte har legat med så många. Mm. och Du fick så mycket kommentarer om det. Mm. som att, du, vad, het, vad kallade de det för? Eh, slut-shaming. Ja. Och Nu ah. sa ju slatt, slampa. Precis, ah, vi får här, inte säga slutshaming. Ja, vi, vi älskar slatts, vi, vi ja, älskar nej, här, slampor. Ja. Alla får göra som de ja, vill. Så här, det, ja. Vem har sagt att slampa är ett negativt ord? Alltså så. Men, ja, men Det är väl inte så positivt laddat? Ja, men det beror på hur man lägger det. slampa alltså slampan, har du hört det gulliga? <laughs> nej men okej, okay, det är fel. jättefel, ja. jag ber om ursäkt. Ja. Är slampa, nej, faktiskt. Det är fel, jag ber om ursäkt, ja. förlåt, det var inte så jag menade. Utan det jag menar är bara att du har inte varit en sån som har legat runt. Nej. Så att du är väldigt pryd mm. fast att du utåt kanske inte visar sett alltså mm. ser du inte så pryd ut. Medan jag har kompisar som mm. ser väldigt städade och pryda ut och vill gärna ha långt och gärna inte mm. urringat, visa ingenting. Liksom ja. Så men de har ett annat beteende i ja, sina men relationer och kontakter. De älskar sex och ligga med folk, mm. nya människor. Liksom. Mm. Så liksom. Det är väldigt olika. Hur men man... vet du, Jag älskar också sex, jag vet, men, men det, det betyder inte... inte att jag vill ha det med flera. Utan jag älskar det med en. en. Exakt, så. så det är det jag menar. Och Sen där vill jag också bara säga så här... Jag är som dig, mm. jag gillar inte oh, okay. att ligga runt. Jag, jag gör inte det. Jag har inte legat runt, jag har aldrig haft ett one night stand, jag är jätteointresserad av sånt, det är inte min grej överhuvudtaget. Och jag vet inte om det är på grund av dig jag fått det, mm. Alltså att jag tänker i samma tankesätt. Jo, man, man blir väl lite som miljö. Ja, men tyd, jag, jag tror kanske att det är lite så, jag ser upp till dig och jag vill vara mm. som dig så jag tror att det är lite så. Mm. Men- jag dömer ingen exact. som gör det. Nej. Alltså jag, här, jag själv tycker inte att det är fräscht, Nej. jag ljuger om jag säger något annat. Mm. Men jag bryr mig inte om du gör det. Nej. Alltså jag, mm. You do you, mm. vill du det, tycker att du ska göra det, mår du bra av det, mm. gör det. Alltså jag bryr mig inte om vad andra människor gör i sina liv, Nej. det stör ju inte mig om, om min polare älskar att ligga med nya människor. Nej. Om hon mår bra av det ja, så, ska så ska hon göra, hon göra det. det. Och är man singlar tycker jag ja, Jag kommer det. aldrig döma henne. Det du jag kommer... dömer är väl mer otrohet? Ja! För det är ja. en annan sak. Ja, det är något men helt att ligga annat. runt och vara men... singel, ja, go for it, vad kul ja, för dig. Alltså, liksom. ja, det är det jag, menar. jag kommer ju aldrig mm. döma min polare alltså, om hon vill ligga med mm. liksom, alla. Mm. Gör det, men jag vill inte det. För jag personligen tycker att för min del så är det inte fräscht, Nej. men hon får göra vad hon vill. Jag kommer aldrig döma henne Nej. för det. Och jag tänker så här att eh, någonting som är väldigt viktigt det är att jobba med sina tankar om andra, så att inte döma. Exakt. För att Det är lätt att säga så jag jag dömer, ingen. men sen ibland så kommer det så här snabba tankar om någon mm. när de har sagt något, så bara, men, gud, eller så men Skulle så du kalla mig som dömande? Nej, Nej. verkligen inte. Jag är du väl... är otroligt free. Eh... Ja, men jag är mer såhär, ja. Jaha. ja. Upp till var och en liksom? Ja, alltså, så här, ja. Men sen är du väldigt dömande mot dig själv? Ja det Och kan bara... Nej, det där, nej men så ska man inte... Och så, ja, men och jag så är väldigt hård med mig själv mm. Alltså när det kommer till sånt. Mm. Eh, men det är för att jag har... Och Sen kan ju du tänka om andra att nej men, okej, okay, nu har den gjort det där men jag skulle aldrig göra det, men mm. har jag garvat åt det. typ. Ja, Jag är väldigt så, jag, för mig... Jag bryr mig väldigt mycket på ett sätt mm. hur min image är utåt. Jag vill inte att det ska vara att flera, många i Stockholm ska kunna säga att har varit med Nicki. Jag vill inte att det ska vara någon jag gillar inte den auran, alltså att det ska vara att folk bara Nej, men “jag har legat med Nicky. Ja, men jag med, jag ja. med”. Jag tycker inte att det är nice, Nej. Utan jag vill att det ska vara att ingen har fått mig. Ja. Så att den som jag är med... Liksom är... Ska känna “wow, ja. jag är med Nicky, Typ som en stolthet. Ja, men typ, och lite inte så. så här, bara. Men samtidigt, någon kan ju vara, alltså stolthet, någon kan ju också vara jättestolt över att vara min en tjej som har varit med alla. Alltså, förstår ja. du? Det är upp till var och en. Ja. Men jag personligen, mm. det här är så jag känner. och där måste folk också förstå men Jag tror att du säger så nu, nu förlåt att jag bryter ja. dig. men Du säger så också för att du tänker att du inte vill vara min kille som har varit med massa... så det handlar mm. ju inte bara Men samtidigt, att... mina, mina ex har ju inte direkt varit så här jättepryda killar heller. nej för det är väl det väl här är som kanske är lite felet, att man sätter ju den då stämpeln på tjejer, ska inte ligga runt. Nej. Att man tänker så. Ja, alltså, jag vill ju men inte killar heller... då? Ja, men jag vill ju inte heller att min partner ska ha varit det, Nej. alltså ha legat runt. Men samtidigt, mina ex har ju verkligen legat runt. Så att det är liksom... Jag, det, är det, jag försöker förklara. det är inte så att jag väljer en kille efter vem han, alltså hur många han har legat med eller inte. Nej. Men jag person, alltså jag, Blir du kär så blir du kär, då skiter du fullständigt mm. i det. Mm. Men jag personligen tycker att det är mer sexigt mm. och mer attraherande ja. med en kille <laughs> som inte heller har liksom bara, om en, kört hela Stockholm. Nu, nu kommer jag bara på en en liten mm. historia. Eller jag ska inte ens garva åt den. Är det om mig eller? Aha, ni är dig? Ja och pappa här. Mamma, eh, som hon har sagt, har inte varit med många överhuvudtaget. Ja. Ja. Ja, nej, men, <laughs> när jag träffade din pappa, mm. och, eh, <laughs> vi har ju redan sagt att han är en casanova. Casanovan har mm. vi redan sagt. Och Sen så, på den tiden så började det pratas en hel del om hiv. <laughs> att eh, Jag ville att vi skulle liksom hiv-testa oss, bara för säkerhets skull. Och sådär. Och, eh, då när Man vi... märker att du blir nervös. Ja. <laughs> ja, men så kommer vi till, vi gjorde det tillsammans. Mm. Eh, och Det var också för att din pappa hade eh, gett mig en annan könssjukdom. Och det var så här, klamydia. Ja. Eh, och jag visste inte ens vad knappt könssjukdomar var. Jag var ju 24 när jag träffade honom. Och Det var liksom eh, men, eh, lite speciellt då, när jag går till läkaren i och, och De bara, ah, du har fått klamydia. Och jag bara, klamydia, vad är det? helt <laughs> Förstörd. Och Sen ba, ringer jag honom och bara... Hej Micke, jag har fått klamydia. Han bara... Vad sa du? I klamydia. Har du fått klamme? Ja, <laughs> men alltså... du det har jag haft så många gånger. Du, vet, du käkar penselin eller vad man skulle äta. Han bara, det är över på två veckor, det är ingen fara. Så <laughs> jävla äckligt. Va? Ja, alltså, han var ju som en vandrande julgran liksom, mm. med alla sjukdom. <laughs> sjukdomar. Könssjukdomar är, är ingen som kan säga något annat Nej, om men det. Jag var, jag var alltså, jag menar, mm. jag, alltså Jag var helt förkrossad för det här. Mm. Vad var inte jag då när jag fick höra att jag fick jag vet. Och vet du, Jag fick faktiskt också reda på det för att jag gick till gyn för jag var gravid. Mm. Ja. Våra historier är ganska lika. Ja. Sen så vill jag då också att vi ska testa oss för hiv. Och Då går han och jag tillsammans till doktorn och pratar. Och Då säger läkaren då... Ja, okej, okay, vi ska göra upp ett träd liksom, för att visa liksom, hur... Är farligt, eller hur viktigt det är att skydda sig. Mm. Och Då frågar han mig, då, ja, hur många har du varit med innan? Micke? Jag bara, ja, två stycken. Han bara okej, okay. reagerade <laughs> han också på, ja, han reagerade lite på det. Men, ja, han gjorde upp två prickar, så här, prick, prick. Och Så visar han från pricken, så drog han sträck. en, två. Och sen från alltså vad chansen är? Att ja, det ska man... alltså han visar vidare träd. Att det kan ju vara så att alla liksom, de här två prickarna du har varit med så har de i sin tur varit med, ja men tre stycken så. Och Så, visade, ja, och så, de, och så blev mm. det ju liksom ett stort träd på mina två. Och sen så, <laughs> det här är skitkul tycker jag men det är inte kul. Då vände han sig om till Micke, då. eller det var en kvinna. Eh, ba, hur många har du varit med? då? Han bara, ja alltså... För då har han en polare, Lena. Och, och Hon höll räkningen åt honom och hade gjort. då under... En tjejpolare? Ja, ah, yeah, alltså det var en bästa vän. Alltså bästa, bästa vän. Och Då sa han, ja och då så är det över 500 i alla fall. 500 stycken! Alltså tänk dig, du, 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 du. läkaren bara, eh, ska jag bara sitta och göra 500 prickar? Han bara, att vänta det kommer ta ja, nej men Då sa han, eh, eller hon, okej, okay, ja, 500 stycken sa du? Ja, alltså det var det för det För hade varit speciellt med det här 500-strecket just, för att då hade de pratat extra mycket han och Lena om det, liksom, att nu hade han nått 500. Och Så nu visste han ju inte, för det var ju liksom ett tag sen. Eh, Okej, okay. då kan du ju förstå hur det här trädet, och när jag hörde det, också bara 500 stycken. Det var ju minst 498 mer än mig. Alltså Jag har ju aldrig någonsin hört någon legat med över 200. Nej. Alltså i min, alltså, men hur hinner man med 500 stycken? Ja, men, ju, så sagt, jag, tappar, jag har en polare som har legat över 200 ja. och det tycker jag är ja. så. Alltså, då tappar jag ju hakan. Liksom. Mm, då fattar du, 500 stycken. Så. Och, fast jag vet Eller att då, nej, sagt, you you. Ja, you you. där och då, då blev jag ledsen och framförallt jag blev livrädd. För då såg jag i mitt träd att chansen då att någon skulle, alltså någon av mina två hade egentligen varit med någon som kanske har hiv Tänkte jag då. Och sen handlar det mycket om okunskap, också då, för att hiv smittas ju inte riktigt. så. Mm -hmm. men, men Läkaren ville, väl också så här, inte skrämma, men verkligen förklara hur viktigt det är med att använda skydd, liksom, kondom. Och När jag förstod... då Mickes träd det var ju inte bara ett träd, det var en djungel. Det, det, det var ju liksom... Det men aldrig slut. Nej, men, nej, men det, var, det var ju sjukt! Ja. Läkaren kunde inte ens göra det här. Det, det, det gick ju inte. Och även läkaren blev ställd. Men titta typ på mig bara. Mm, stackaren. <laughs> men vi tog det här hiv Och vet du Det tog typ så här två veckor innan vi skulle få svar. Det tror jag inte det tar nu för tiden. Åh, men det här var ju då. liksom då innan, innan Elton, så innan 1998. Mm. Jag hade sån fruktansvärd ångest. Jag var helt säker på att jag hade fått hiv. Jag var helt hundra på det. Mm. Helt säker. Och eh, Jag kommer så väl ihåg när jag får det här samtalet, för hon ringer upp mig, läkaren, hon tyckte säkert synd om mig också. Så hon bara... Ja, lilla, ja, ja, lilla. Så att hon funderade på vem du är med i fortsättningen. Men, och då sa hon så här... Nej, men nu har provsvaren kommit och det är ingen, ingen hiv. Liksom, och det var bara... Åh, oh, yes! yes. Oh. Det var som att jag fick en andra chans i livet. Det här var alltså jättestort på den tiden. Mm. Jag vet att jag ringde mamma och bara, jag har inte hiv! Och var jätteglad, liksom. helt överlycklig. Så sjukt. Ja och Efter det då fick jag mig verkligen en tankeställare mm. överhuvudtaget. Dels liksom den här processen, att man tänker typ på att du är med en men vilka har den varit med? Mm. Så det spelar ingen roll egentligen antalet du har varit med, jag, bara, jag har bara varit med två. Mm, spelar det mm, ingen mm, roll. det mm. ju För om jag har varit med Micke som har varit med en, liksom, en djungel, då blev det ju samma. Alltså, mm. Det är som att jag har varit med alla dem också. Så, så att, ja, man ska verkligen vara försiktig med, med, med det Och, så att man inte får könssjukdomar, framför allt, eller här någon sån här hiv eller något liknande. Mm. Men många andra könssjukdomar är ju farliga också, så använd kondom. Mm. Tänk på det. Mm. Ja, det, var det vi behöver knappt svara på frågor. Jag vet hur menar. Mm. <laughs> Okej. Okay. Har du blivit påkommen någon gång? Nej. Inte om någon? Jag vet inte om mig i alla fall, påkommen då tänker jag direkt eh, sexuellt. Ja, så alltså påkommen när du har haft sex. Ja, det står ju inte det, men det är så jag tolkar mm. det. Jo, mm. det har jag. Fast det, det var ju mer, så här... Alltså inte påkommen, mm. utan det var ju... folk visste ju om att jag Gjorde det? Ja, så att då är det inte att bli påkommen. påkommen är någon och när är så, här, ja. så Så, också. Ja. så att, nej, Jag har inte blivit påkommen, inte för folk visste ju om. Mm. Så då skulle inte jag inte säga att det är påkommen. Ja. Eh. Har du? Nej, alltså inte blivit så, Jag tror inte det, men jag vet att när jag var 15 år, eller 16 år kanske jag var då, med min första pojkvän, var jag tillsammans med typ så här, tre år. Eh, han som jag förlorade oskulden med. Och Då vet jag att en gång när vi skulle gosa lite, så sa han så här... Och Det är också så här, du vet, när man är 15, så man vet ju inte riktigt hur det ska vara. och Du vet att man ska typ stöna, fast man mm. kanske inte ens... Du vet. vet? Ja, alltså, man gör det bara för, för att, att! det ska, ska att. vara så. Man har typ hört om det, då fanns ju inte så här porrfilmer på, som det finns nu på nätet. Så nu, Var köpte du då? en sån här tjockfilm då? Eller? VHS, ja. liksom så. men det inte ens det tittade vi på. Då säger han såhär, ingen är hemma, säger han. Mm. Eh, så att nu kan du, du kan typ låta typ, eller något sånt. Men det sa han väl inte? Jo, det var något sånt. Alltså, Men det kan typ, man ju inte så, säga. Lice, okay, okay. Han kanske sa bara såhär då, ingen är hemma. Jag vet i alla fall ja. att jag tänkte att vi kan låta, vi behöver inte tänka på att vara knäpptysta. Annars låg man ju i så här rummet och bara, var mm -hmm. knäpptyst och man mm. vågade knappt pussa sig. Något. Men nu tyckte han så såhär, oh, vi, vi kan låta, det är mm -hmm. ingen hemma. Aha. Och eh, då liksom tänkte Vi ju inte på att någon var hemma, då. eller vi tänkte mm, på att mm. ingen var hemma. så det vart bara, åh Vi körde loss där, och jag vet inte... Och, bara, åh, åh. <laughs> och sen så äh, ska vi gå upp, då gå, eller jag ska gå ut på toaletten. och När jag kommer ut, precis liksom i hallen, då står ju hans mamma där. Hon bara... <laughs> och då vet jag att jag bara... Åh, nej, fy fan, men, vad, gud, pinsamt. vad pinsamt. Jag orkar inte. Oh, nej. Så här och bara mm, gick förbi henne och bara hej! Och sen mm, in på toaletten. Och, ja. Så det, det vet jag att jag sensamt. efteråt bara åh nej, shit, nej, men gud. Och Sen spelar det ingen roll om han sa att det är ingen är hemma, eller någonting, utan det var ändå att man var knäpptyst. Liksom. Ja. om påkommen med, med att mm. höras. Då. Mm. Ja. Eh, sjukaste ligget? Det blir som en liten sexpodd nu faktiskt. Ja, men... Eller sex Alltså med sjukaste ligget, är det då sjukaste platsen? Eller vad, hur definierar Jag vet man inte, det? det står sjukaste ligget. Ja, jag vet inte hur jag ska definiera det. Ja men Ta platsen då, sjukaste platsen. <laughs> ja, min toppar nog de flesta. Alltså. Nämen. Faktiskt. Var du sa Eiffeltornet eller? Nej, inte Eiffeltornet. <laughs> <laughs> här, flygplan? Nej. Är du med i 10 000 Nej, absolut det, mamma du vet att jag inte är med i det. Ja, men jag tänkte att du kanske kommer fram med något nytt. Vi <laughs> ska ju lägga korten på bordet. <laughs> ja, men Du det något... vet ju allt. Du borde veta den sjukhusplatsen. Nej. Jo, parkbänk. Jag har aldrig haft sex på en parkbänk! Under en parkbänk! Nej men mamma, jag har aldrig haft du har sex det ju. Nej, under en parkbänk, ja, men, Okej, skojar va? du med Nej Var det på gräsmattan då? I ja, Humlegården, ja. ja men nej det är inte det sjukaste. Men, varför får det låta så konstigt då om du bara, på parkbänk, ja, alltså, vad var, var du på marken? I buskarna? Ja. Eller? ja. Var det inte på en bänk? Nej absolut ingenting med en bänk att göra. Så du menar att om man lyfter sig från marken och tar det på bänken, då är det skitsnuskigt? Nej Men det jag, är inte inte att... jag sa mark. inte att det var snuskigt, jag sa bara, bara nej absolut nej. inte. Vad var det så var det sjukaste med det då? Att göra inte. det på bänken istället för på marken? Jaha jag vet inte. Men okej, <laughs> nej, okay. Okay. Uh, uh. nej uh, på en, uh, vad kallar man det? Helikopterplatta, Jaha, ja men då vet jag på ju. en helikopterplatta Just, ja. uh. i Dominikanska republiken, uh. precis vid vattnet. Ja men Det är lite annorlunda, det var ju lite fint. Det, det känns ju inte som något så här dirty liksom, i alla fall. Nej jag skulle inte säga att det var så jävla dirty heller men uh. det var väl lite fint. Det var ju bara för att det var, jag tror jag bara kom på den idén, att bara, fan vad sjukt, mm. kan vi inte bara göra det var inte så att det var ett fint moment. Alltså, jo, det var det ju så. Ja. Men det var ju inte så att det var så här. Alltså, så liksom att man bara körde en hel akt. Utan det var bara så här: Nej, men vi går ut och kör ett fort. Och sen så kan vi säga att vi har gjort det. Ja, typ så. Okej. Okay. Mm. Eh, ja, men det var. Kul. Ja, det var. Du då? Nej, men nu. Då... Nej, jag måste ju <laughs> fråga dig. Änför oh. att jag tycker egentligen inte ja. vill Nej men alltså det sjukaste stället, det sådär. jag vet inte jag. om det är så sjukt egentligen men det var också när jag var ung. Du bara sängen? Ja Typ relation nummer två var det, och det var i ett eh, solarium. Ah, nej det var inte så sjukt. Nej, Jag tror många har gjort det, mm. Det är väl inget så annorlunda kanske. Eh, så. Mitt igen är ändå lite coolt. Ja ditt är coolare faktiskt. Och Jag har inte heller i flygplan. flygplan. Din var med din kille väl? Ja var inte det med Jo din min kille? var också med ja, min du kille. Du hade ju inte haft något one night stand så då kan det ju inte vara någon med någon annan än killen. Ja. Jo det eh, kan ju vara med någon man dejtar. Bli min habibi, står det här. här. Ja. Varför är du så fucking het? Var det där till dig? För jag sa ju skriv frågor till mig. Nej det är till dig. Så ja, men, nej jag sa skriv fråget till mig och Jeanette. Bråkar du Nicky, och Jeanette någon gång eller är ni överens om det mesta hemma? <laughs> Vi bråkar absolut, vi är, eh, det är högt och lågt mellan oss. Mm. Så att eh, det kan bli... <laughs> ja, och Vad kan det bli? Väldigt heta diskussioner mm. mellan dig och mig. Ja. Och, eh, vi kan bli väldigt sura på varandra. Ja. Men vi båda är också ganska bra på att säga förlåt. Det, det, mm. man, det är så här, vi måste typ lugna ner oss en Halv halvtimme typ. Mm. Och sen så kommer vi du har bara... ju en förmåga att alltid säga nej. Så är det inte. Nej. Först. Ja, ja. men det sjunka in. Det är bara till, till mig. Ja. Ja. Varför det då? Jag vet inte. Nej. För jag är ju inte så mot någon annan. Nej. Men, mo alltid... men mot mig är du verkligen så. Ja mot dig måste jag alltid säga nej först. Men jag måste också säga att jag tycker att vi har en ovanligt bra relation med tanke på att vi bor ihop. Vi mm. har inte att, strypt varandra än. Nej. Nej. Och jag tror att många eh, tröttnar på varandra, att det blir, och det gör vi ju såklart men jag menar på ett annat sätt. Jag tror att det är ganska ohållbart. att mm. eftersom Du har bott borta i flera år, dessutom, mm. flyttar tillbaka hem. Då är man liksom oftast klara redan med varann. Man är ganska tacksam att ungarna flyttar ut. faktiskt- och, och så blir det extra roligt när de kommer att hälsar på. Men jag tycker att vi har... Du har väldigt kul att jag inte har flyttat ut, utan jag fortfarande bor kvar hemma. Ja, du kom tillbaka mm. och så flyttade flyttar in med exet och sen efter det så bodde du kvar. Och eh, vi har en väldigt bra Tycker jag i alla ja Dynamik. ah, Dynamiken hemma och att vi har en, ett äh, samspel. Även äh, fast att det ändå på något sätt känns som ett underlag för mig ah. att flytta hem igen. Mm. för Jag flyttade ju hemifrån när jag var 18 första ah. gången. Ah. Sen är jag ju bott typ inte hemma. Jag bodde där hemma ett litet tag där mm. ah. efter Ben. Ah och sen så har jag inte bott hemma sen. Nej. Eh, så att det var ju ett litet underlag mm. att flytta hem igen. Ja. Men eh, ja, det kan vi ta en annan dag. Ja, exakt. Men det, har, det har varit lite så fram och tillbaka såklart. Och, det har gått eh, bra. Men det har gått Väldigt bra. Ja. Jag tycker att Vi har ett bra samspel också. Mm. Och Vi är väldigt överens om sysslorna hemma, och så Så jag tycker det går skitbra. Vad är jag bäst på hemma? Laga mat. You are the pro. Det är dock lite ego, alltså, jag älskar att laga mat, men det är också lite ego för att då vet jag att det blir bra mat och för att jag får det som jag vill. Ja. Vad betyder body count? Det är hur många du har legat med. Aha. Okay, men du okej, Har du sagt hur många du har varit med? Nej. Nej, Vill du säga? Ja, du, du vet, du kan ju säga. Nio? Mm. Ja, och Jag har varit med sju. Mm. Vi ska inte prata om vad som är bra eller inte bra. Utan det har varit sju stycken som jag har varit kär i, punkt. Mm. Mm. Så. Hur gamla var ni när ni tappade oskulden första gången? Du var väl 15? Ja, jag var 15. Mm, Och jag var... 14, skulle fylla 15. Ja. Så jag var i alla Så fall precis byxmyndig. innan jag fyllde 15 typ. Ja, mm. Jag var byxmyndig, det var inte du. Kan du snälla börja med youtube igen för jag saknar dig. Men vi finns ju ja, vi för YouTube. Finns på youtube. Ja. Eh, dejtar du någon nu Nicky? Nej. nej. Varför var du tvungen att tänka till? Ja <laughs> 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 Ja. men ja. Okej vi sparar den alltså. Ja. Men nej jag dejtar ingen just nu. Nej. Okay. Vilket program var roligast att göra, Love Island eller Förrädarna? Det roligaste programmet som jag har spelat in uh -huh. måste vara Love Island. Uh -huh. Love Island. Mm. Jag trodde att du skulle säga Förrädarna. Nej, Love Island. Okay. Uh -huh. För, alltså förrädarna var ju tuffast, uh -huh. alltså det var jobbigt. Mm. Love Island var ju fantastiskt, Ja ju jag fattar, det var något annorlunda såklart. Mm. Och det ena är ju kärlek och det andra är ju liksom att man ska stäbba varandra verkligen. Exakt. Och ljuga och hålla sig mm. Det var tufft program ja. Mm. Men jag tycker Förrädarna var ascoolt, mm. jätteroligt. Mm. Ja, den här, Varför pratar du alltid om skit om dina ex? Och eh, vad stod det med? varför pratar du alltid skit om dina ex och deras flickvänner? Ja, alltså Det är en, det är en väldigt... Eh, Alltså... Det känns ju som att det alltid är fyra ex som tas upp. Mm. Och Antagligen är det de här fyra då, jag antar att det är för att de har alla någon roll utåt liksom på sociala medier. Det är offentliga killar, mm. Så, 4x. på en eller, ja, mm. eller andra sättet. Det är den första, då som du träffar när du var 17 år. M börjar det mm. på, mm. <laughs> och, och slutar på O. <laughs> <laughs> så ah, ja, <laughs> ja, okay. ja ah. det var jag bara var du 17? Ja ah. Ah, jag tror jag var 17. Mm. Ah, exakt. Ja och där måste jag bara säga att för Folk undrar ju också så här hur det kommer sig att jag pratar dåligt om alla mina relationer och hur relationerna var. Ah. Alltså det, det är så här, Jag har inte pratat dåligt om den personen, Alltså vår relation var väl liksom, jag var ung, 17. 17. Han var väl äldre ah. men han har väl mognat till nu. Ah. Eh, vi har no hard feelings, alltså whatsoever. Eh, jag skriver, han har barn idag. Ja, men du var ju sur då när det tog det är slut, klart, det, ja, klart. För det var ju så här oklar relation mellan ja, er och exakt. han var ju som han var. Han har två barn idag uh. och jag har liksom kontakt med hans flickvän. Uh. Eh, hon... Hur fin som helst, Emilia, uh. nu säger jag hennes namn i alla fall. Uh. Men hur E, slutar på, Sluta på <laughs> Nej, men Hur fin som helst, mm. verkar som jordens mest fantastiska mamma. Uh, och Har du någon agg mot honom Nej. överhuvudtaget? Nej, Nej. Så Det är så roligt, för det tas jämt upp, ja. alltså, och, och även i så här youtubes och poddar. Och Just att du har anmält dina ex också. Aldrig anmält han. Varför skulle jag anmäla honom? Det är så konstigt, för vad? För att Nej. Han gillade andra tjejer när ni Nej. Liksom. Ja. Nummer två, som börjar på B, B. <laughs> och slutar på N. Det är, är var så tråkigt! Också. <laughs> så jävla tråkigt. Och det är inte armar, utan det är... Ja, eh, Okej. Okay. Men... Eh, eh, den relationen, mm. ja, absolut, den var offentlig, slutade i kaos, och hejå, mm. vi fick jordens hatstorm. Ja, men det var ju men, inte relationen som var nej. kaos, utan det var ju hur allting blev på Utveckling, sociala medier. Hur ni hanterade det. Ja. Har du någonsin anmält honom? Nej. nej. Och Hur är er kontakt eller relation idag? Alltså, vi, no hard feelings. Idag, vi har alltså, skrivit grattis till att han har barn, jag mm. har barn. Liksom. Ah. Så, no hard feelings. Och jag... Är vän med hans mamma. mamma ja. så det är verkligen... Och skriver till varandra. Ja, så är... det är Inget ont överhuvudtaget och Nej. han är absolut inte polisanmäl. Och Hans mamma är fantastisk också. Mm. Nej, alltså, Absolut inte polisanmält. eller något Sen kommer vi till den tredje som börjar, eller som det pratas om, som också börjar på M. Mm. Och det, vi räcker, vi ska inte säga så mycket mer där. Men... ja Där kan jag egentligen bara kortfattat säga att vår relation var inte bra. Verkligen inte. Nej. Jag har inte så mycket mer att säga om liksom det än att det var inte bra. Jag har släppt det och mm. gått vidare. Jag tror att han är mycket väl medveten om vår relation och hur den var. och mm. Vad som hände och inte hände i relationen. Men det finns inte så mycket mer att prata om det. Nej, och Det enda jag kan tillägga där det är att jag vet inte så jättemycket mer än vad du har berättat. För att du var väldigt mycket frånvarande från familjen och var knappt mm. hemma den perioden. Eh, men jag vet vilket eh, skick du kom tillbaka i och att du faktiskt knappt hade livslust mm. en period. Mm. Vill inte leva. Det var, och det, nu blir jag ledsen när jag tänker på det, så jag ska, vi ska inte prata om det. Mm, för Du eh, blev väldigt emotional när jag kom hem där. Ja, ja. verkligen. Ja, och Sen har vi relationen, den sista. ja Och... Eh, det vet ju alla redan, alltså att det är massor på gång där. Och där, Den relationen var jag ju med mm. jag har ju sett. Alltså mm, ni, ju, ni bodde ju hemma. Ja, exakt. Mm. Så jag har sett, hört och så vidare, så jag vet precis. Och eh, ja, Det var inte bra. Ja. Och, och där, det är något annat. Men just, ja, Du kan ju säga själv också. En... Ja, men alltså, Den relationen var ju inte bra för alltså, det är ju den... Det blev inte bra. Mm. Den jobbigaste och eh, ja. hemskaste i relationen jag varit i. Ja. Då, då Frågan var ju också då, varför du pratar skit om alla, Ett, du pratar inte skit om de första och du pratar knappt om den eh, den tredje då, om de här fyra. Knappt heller. Utan Nej, det var jag, pratar inte om den, jag pratar inte om den relationen alls. Nej Jag vet inte varför de Nej. har fått för sig det. Nej, jag pratar inte om den alls. Men Du gick väl utåt med nåt meddelande? Jo men något Nåt underförstått, att du bara ah, mår ja, inte bra. Ja. Jag vet inte Och sen den, den sista då, anledningen till också att den är offentlig varför du tar saker offentligt med mm. den relationen. Mm. För det kan man ju undra. Varför tar du det här så på sociala medier? Liksom? Så mm. kanske folk undrar. Eller de undrar det. Mm. Men ni träffades offentligt? Ja. Så hela vår alltså, relation var ju hela offentlig? Hela relationen offentlig. Och, eh, ja. jag tror att Och har, sen... har man blivit behandlad på ett visst sätt då tycker mm. jag inte att man ska alltså, vara tyst om det. Nej. Verkligen bara inte. Bara så. Sista, Sista frågan, frågan. Ah. the last question ah. är Nicky, när låg du senast undrar folk? Igår va? <laughs> ja exakt. Eh, nej, eh, alltså, Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta men det är ett år sedan. Nej. Jo, det vet du Blir det ett år sedan? Ja. Ej, alltså jag jag Det kan... är typ... Jag vet inte. Ja, <laughs> <det> är, <laughs> kollar du på klockan också? Nej, jag kollar också. på dagarna, dagarna på klockan. Ja, det är typ exakt ett år sedan. Ja, men så hur känns gått det, det då? Kommer ha har gått börjat med liksom, lite med, det kommer gått lite mer Har du börjat börja växa mossa eller? Är det, är det så? <här> Skojar bara, nej men är det jobbigt? Alltså nej, jag tycker jag har ganska bra självdisciplin så att det är inte jobbigt alltså, Men är mig... du sugen liksom? Du det... bara går och tittar på på stan och bara... Eller? <här> Självklart kan man ju ha varit lite pilsk, nej men pilsk nej men sugen, <laughs> alltså så här, jag har ju absolut gått på dejt mm. eh, alltså de har ju varit lite liksom sugen, men för mig är det ju så viktigt men sitter du och tänker så under dejten bara, oh, kolla hans händer och bara, oh ah, hans kropp och såhär, ah, ah, tänker du så? eller är det liksom det beror på vem, vem, vem Ja, så du kan tänka lite sådär? Alltså, det beror på hur långt du har kommit i stadiet och ja. Datingrelationen. Ja. Alltså det, det har absolut varit att jag har varit lite sugen. Men du har inte en sån här besatthet på text, Nej, text utan på något sätt nu. Nej utan jag tycker att det kommer naturligt Alltså ja. med personen man dejtar. Mm. Eh, och så. Men jag har ju inte liksom mm. kommit till det stadiet ja. i någon relation alltså som jag, eller någon person jag dejtat. Ja. Men vad spännande då att se när det blir nästa gång och med vem. Ja, det blir jättespännande. Verkligen. <laughs> ja, okay, Nu måste vi avsluta avsnittet. Mm. Och, eh, tiden går så fort och jag har knappt med frågor. Jag tänkte frågor, fråga det, när låg du senast, men jag vet inte om jag vill veta Nej, det. Nej, jag tror inte vi... Jag är gift och du behöver inte veta. <laughs> okay inte länge sedan kan jag vara. Vi avslutar dagens avsnitt här nu ja. eh, och vi hörs i nästa avsnitt. Det gör vi. Tack! Tack. Puss på er!